Oh,
Vanessa. Vem vet inte? Farsan. Jobbar farsan fortfarande? Jo, kanske. Han ser upp sig. Han krökar på mig. Okej. Ja, det är vi som börjar. Är du med? Okej, är du med? We'll be right back.
Tack så jättemycket. Går det bra eller? Ja! Tittar du på mig eller? Nej, inte jag heller. Hon stör då i soundchecken. Kan det börja regna eller någonting? Det är alldeles för varmt. Okej. Där vi ska spela en till då, i familjen. Yeah.
spela vårt snabbaste.
faktiskt Archimedes uppfann fotbollen. Okej, vi har två låtar kvar, tror jag. Jag kan! Med micken lite. Det går inte. Spela bättre, sjung bättre. Gör allt bättre. Gör allt bättre. Okej, förlåt, jag tror att jag kommer på pusslappen. Ja, okej, vi ska köra en låt från nya skivan. Den heter Without You. We'll be right back.
här är sista låten, jag tror att vi börjar dra ut den. Det blir rock and roll, eller vad? Kom igen!